klapp gardinerna, beväg dina höfter och dansa profeten Muhammad, och dansa profeten Muhammad. Snurra mot höger och klapp i dina händer och gör en Donald Trump, och gör en Donald Trump. Och dansa yttringsfriden, och dansa yttringsfriden, och klapp i dina händer och beväg på podien din. Och dansa trusselbilden, och dansa trusselbilden, och dansa CIA, och dansa KGB, och dansa PST, och dansa DBE, och dansa Vladimir Putin, och dansa människorätten, och dansa Emmanuel Macron, och göra Bashar al-Assad, och göra Bashar al-Assad.
Allah. Och dansa Buddha. Och dansa Al-Qaida. Och dansa kapitalismen. Och dansa kommunismen. Och dansa Maggie Thatcher. Area 51.